Ja. Du vet, gravkammare har ju alltid fascinerat. Ända sedan 1800-talet då egyptologi var högsta mode. Någon kom på att man kunde röntgenfotografera mumier. Bilderna på skeletten såldes sen som vykort. Vet du vad man gjorde? Man lindade upp mumier inför en betalande publik. Jag fattar inte hur man... Hallå? Hallå? What? Eleanor?